allihopa, välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag släpps säsong 9, jag sitter bara och väntar på helspänn. Servrarna ligger nere, de håller på att uppdatera allting. Så att jag är så jäkla hypad. Lämna en kommentar om vad ni tror, vad ni tycker och vad ni vill ska hända. De har precis släppt trailern, så jag tänkte att vi skulle ta och kika på den. Och även Battle Passet har de släppt previewn på. Så jag tänkte att vi går igenom det tillsammans och analyserar lite. Och bara här direkt när man tittar, kan det vara så att vulkanen får ytterligare utbrott? Jag har inte sett någonting. Jag är skithypad. Vi kör igång. Alltså den jävla bananen. Bunker? Är det bunken som har öppnats? Hej, fan nice. Jag trodde han dog nästan. Victory. Hela utspelar sig i bunkern än så länge. Nej, bananen, och så skrattar han. Här är alla de nya Battle Pass skinsen. Det är Battle Bundle. Alla de fyra nya. De var läckta innan idag. Alltså kolla, framtiden är i Fortnite. Framtiden är här, mina vänner. Alltså kolla staden, vad snygg den ser ut. Smyg reklam, Marabou. Men ej, vad nice den ser ut, den stan. Alltså det här kan bli riktigt fett om de gör det rätt. Om de gör detta riktigt bra så kommer det bli svinbra, tror jag. Vi kollar på Battle Passet också då. Battle Pass Overview. The future is yours in season 9. In addition to all new gameplay, oh, vad fett, man kan hoppa och massa sånt. The fast travel. And new challenges. There's a brand new battle pass. When you first buy the pass, you immediately get two. Det är Tilted Towers. Tilta det tillbaka. And immediately get pass first by the pass. Kolla här. Det är Tilted-berget där, det andra Tilted-berget där. Ja, det är det. Uppdaterad Tilted Towers kommer tillbaka alltså. Ja, det står ju på kartan här uppe också. Varför är det så dålig kvalle dock? Upp. Så har jag bättre. And rocks. Progressive with new dual axes. And if you opt in for the battle bundle, you'll instantly get this guy. Synd han inte har rött skägg. Skägg förbi. Plus, there are new high. Han dual wielda yxor. Det var coolt. Kolla. Plus, there are new high-tech wraps, mechanized pets, emotes, and more to earn throughout the battle pass. At tier 100, you unlock a new progressive outfit, Vendetta. Ooh, där har vi tier 100 skinnet då, eller? Vendetta. Det är coolt, alltså jag diggar det. Jag diggar det skinnet. Remember, you keep all the rewards you earn after the season ends. Men alltså kolla vad coolt tiltet ser ut. Are fort fights. Use clues to earn and locate hidden pickups around the island, helping you unlock rewards and uncover the secrets of season 9. Hey, vad nice! Man samlar fort bites för att tjäna awards, priser. The season 9 battle pass is available right now for just 950 V-bucks. So drop in and get juiced up for a brand new season. Alltså banan. Alltså jag är så hypad! Jag vill bara att hela skiten ska komma nu direkt. Så att jag bara kan in och spela och livestreama och hela shiten.
Vad tror ni? Tror ni att detta kommer bli bra? Vad tycker ni om skinsen? Vad tycker ni om Battle Passet? Lämna jättegärna en kommentar. Och Tilted och alla de här ringarna man kan flyga igenom. Fan vad hype! Lämna jättegärna en kommentar och en tumme upp på denna videon. Så hörs vi så fort det är live. Ha det gott, hej!